Så småningom kommer vi korsa en bäck. Vi kommer ha två berg, ett på varje sida, så vi kommer liksom gå mellan. Den ena är till vänster, Jakobshöjden. Den andra kommer till höger, det minns jag inte namnet på. Vi kommer komma upp till en liten platå mellan de här bergen. Det är väl första depåstoppet egentligen. Right. Tjena där, Kita här. Nu har vi, enligt min Garmin klocka, så har vi gått 15,6 km från sommarparkeringen. Vi har inklusive paus gått 7 timmar 20 minuter. Nu är vi här. Oj, jävla coolt. Och där borta är han. Så, oj. Ska vi se honom snart. Särskilda bäcken.
Men vi måste hitta någon bra tältplats. Det är här någonstans. Ja, det är fan. Som skyddar vinden lite grann och så. Det är allt det här ljudet då, i kväll. Kolla de där molnen som är precis ovan berget där. Ja, den stora. Jäkligt coola faktiskt. Yo, what up? Ja, nu är vi andra dagen för vandringen. Andra dagen, helt slut. Shit, what up? Back to fjällstation. What up? Myggorna är helt galna.